Lita på vetenskapen. Vad är du för någon sorts Facebook-forskare? Ifrågasätt inte, lyssna på experterna. Detta är bara några av de saker vi har fått höra de senaste 3 åren. För att inte nämna ord som foliehatt och konspirationsteoretiker. Lita på vetenskapen var det som man skulle göra. Lita på vetenskapen mantrades om och om igen. Ifrågasätt inte. Men vetenskap är att ifrågasätta. Man ifrågasätter etablerade åsikter. Man ifrågasätter varför saker fungerar som de ska och om de faktiskt fungerar. Forskare ställer frågor. Och vad du får ställa frågor om, det avgör det rådande narrativet. Det som mainstream media tycker att du ska tycka. Allting annat leder till att du blir dumförklarad och att du ska vara tyst och lita på vetenskapen. Så idag ska vi titta på några av de 100,000-tals gånger som man har litat på vetenskapen, inte ifrågasatt, och vad som har hänt om man har ifrågasatt och varför det styrs på det här sättet. Vetenskap är odödligt, eller hur är det? För att när någonting är vetenskapligt bevisat så är det odödligt för alltid, eller hur? Är det så? Och vi börjar med den här sköna killen som på 1800-talet, närmare bestämt 1850, tyckte att läkare skulle börja tvätta händerna när de hanterade förlossningar. Hans namn är Dr. Ignaz Semmelweis. Och 1850 kom han fram till att det finns en ganska stor skillnad i barnadödligheten när det gäller förlossningar på 2 olika kliniker. Den ena kliniken är där läkare gör förlossningarna och den andra i kliniken var där barnmorskor utförde förlossningarna. Han upptäckte att på de kliniker där barnmorskor utförde förlossningar skedde mycket färre dödsfall och många färre skadade och sjuka mammor. Så Dr. Ignaz började forska i detta och jämföra dessa olika kliniker. Han kollade bland annat på kost och hälsa och allmänt hur allting sköttes på dessa olika kliniker. Och han kom fram till att det fanns ett enda fel, en enda grej som skilde. Och han kom fram till att det var läkarna som gjorde kvinnorna sjuka. Och det är för att läkarna precis innan de kommer till förlossningsavdelningen också hanterar obduktioner. Alltså de hanterar lik utan handskar, för det var bara hans operationer. Och efter att de hade hanterat sjuka lik och döda kroppar med gud vet vad, vilka bakterier, så kom de och skulle förlösa kvinnor också. Men detta skedde inte hos barnmorskorna för att barnmorskorna ägnade sig enbart åt födande kvinnor och där var skillnaden enorm. Och när han hade presenterat vad han hade kommit fram till i sin forskning så beordrade han alla sina anställda att tvätta händerna och här började ett så kallat handtvättsprotokoll. Och mycket riktigt, dödstalen sjönk från 18% till 2,2%. Men han blev inte tagen på allvar därför att på 1880-talet så fanns det en viss teori om sjukdomar och hälsa och just den teorin om sjukdomar och hur de sprids, det stämde inte överens med vad Dr. Ignaz hade kommit fram till. Och läkarna tyckte inte heller om att bli anklagade för att vara de som är orsaken till skada. De är ju läkare, de ska respekteras. De vet bäst för att de är experter. Och allt eftersom hans handtvättsprotokoll spreds i Europa så började fler och fler håna honom därför att det här stämde ju inte överens med narrativet. Det här är inte vad narrativet sa, för att forskningen hade en helt annan teori om sjukdomar och hur de spreds. Så det hade ingenting att göra med tvål och tvätta händer, nej då. Så trots hans övertygande siffror och vad han visade upp och vad han kom fram till och de övermäktiga bevisen han hade, så fortsatte läkare att praktisera precis som de gjorde. Och vilka fick betala priset? Barn. Bebisar, mammor och barn. Bebisar dog på löpande band och mammor lika så. För att någon ska bevara sin stolthet och för att narrativet, minsann, är någonting helt annat. Ifrågasätt inte, lita på experterna. Och allt eftersom detta spreds så förlorade han sin licens att praktisera. Känner du igen detta? Hur många av de läkare som har sagt emot covid och hur pandemin har skötts har förlorat sina licenser, blivit deplatformed på sociala medier, blivit tystade?
Ser du hur långt tillbaka det här går? Ingenting har förändrats. Ingenting. Så småningom så anklagade man honom för att vara psykiskt sjuk och för att han fortsatte prata om det här handtvättsprotokollet. Och man stoppade honom helt enkelt på mentalsjukhus. De bedömde att det här är ett sätt att tysta honom, så att man kan nog säga att det här är dåtidens cancel culture. Istället för att karaktärsmörda någon på internet nu så bara stoppar de på mentalsjukhus. Han sattes på mentalsjukhus där han misshandlades svårt och sedan dog av sina skador. Lita på vetenskapen. I slutet på 1880-talet kom en annan kille som började prata om bakterier. Han hette Joseph Lister och han började implementera antiseptik inom kirurgi. Och där kom hans teori om bakterier och sedan började allt detta ändras. Spelade det någon roll för Dr. Ines Semmelweis? Det gjorde det inte, eller för alla de barn och mammor som förlorade livet under den tiden som narrativet rådde och man inte fick ifrågasätta. Och efteråt har man inte gjort någon jättestor grej av att bevisa att han faktiskt hade rätt och återupprätta hans namn, utan precis som man alltid gör när man har haft fel och när man har anklagat andra och karaktärsmördat dem, så går man bara vidare i livet för det är inte så himla kul att skriva "vi hade fel". Och som man fortfarande dumförklarar människor som har erfarenhet av detta och har sett det med egna ögon, som har skadats, föräldrar som har blivit barnlösa, barn som har blivit föräldralösa, och man hånar dessa människor just nu. En dag kommer allt det här, det har redan nu börjat vända och till och med mainstream media tvingas att gå emot narrativet de har blivit beordrade att följa. Och det kryper fram mer och mer artiklar och läkare som har ändrat sig och allting börjar vända nu. Men vad spelar det för roll för de som har förlorat livet? Vad spelar det för roll för de som har förlorat relationer? Vad spelar det för roll för de som har blivit utkastade, hånade, utstängda, instängda? Det spelar ingen roll. Och det här var varför jag sa i början på året, var jävligt försiktig med hur du hanterar det här. Var jävligt försiktig med att håna och dumförklara och förstöra relationer, för du har inga chanser kvar. Här är din sista chans att ändra hur du talar till folk och att styras av rädsla. Och det blir precis som jag sa, här är vi nu. Självklart, allting vänder. Allting är som en pendel. Det kommer en stor kraft som visar på någonting, sen svänger pendeln, så kommer det en resistance movement och sen så svänger det. Allting svänger och visar ett helt annat ansikte efter ett tag. Och jag varnade folk för att låta sig drivas av rädsla och ilska och förstöra sina relationer, för att det går inte att reparera nu. Och en sista titt på Semmelweis fynd. Siffror talar sitt tydliga språk, men för narrativet spelar fakta ingen som helst roll. Vilket är också någonting vi har sett de senaste 3 åren. Fakta spelade ingen roll. Och vi går till nästa fall. Som du kan se, vem är det som drabbas? Det är barn. På 50- och 60-talet så fanns det någonting som hette thalidomid som kom från ett tyskt bolag. Och det här marknadsfördes kraftigt till gravida kvinnor. Varför just gravida kvinnor? Jo, för att man sa att det här skulle hjälpa mot illamående på morgonen när man är gravid. Det här skulle också hjälpa gravida kvinnor mot trötthet som man upplever i början på en graviditet. Det här läkemedlet spreds snabbt och gjordes tillgängligt i 46 länder och förbjöds först 1961 på grund av att massvis med spädbarn dog precis i samband med födseln, och de som inte dog levde med grava missbildningar, det vill säga de saknade armar och ben, de hade grava missbildningar i ansiktet och massor med grejer som jag faktiskt inte kan visa här för att YouTube, men för att det är fruktansvärt hemska bilder. Om du söker thalidomid på Google så kommer du se alla dessa bilder. Det är fruktansvärt. Flera av dessa människor lever än idag och det går att googla på det med. Minst 80 000 barn dog före och i samband med födseln. Och 20 000 barn föddes helt enkelt utan lemmar på grund av thalidomid. Rapporter visar att de länder som sålde och distribuerade dessa läkemedel över hela världen kände till vilka problem som fanns
Och de visste också om att foster lemlästades i livmodern innan födseln. Och de visste vad detta gjorde med både foster och mödrar som ofta dog medan de födde dessa barn. Givetvis så hade de ju tagit detta under sin graviditet för att det var så himla bra och säkert för dem och det var rekommenderat för gravida. Yes, det var rekommenderat för gravida. Något du känner igen? Men vinsten var viktigare än några meningslösa barn runt om i världen, eller? Ja, för det är precis vad vi ser. Känner vi igen detta från någonstans? Pfizer. Men inte bara Pfizer, utan alla vaccinbolag, läkemedelsbolag har exakt dessa skelett i garderoben. Vinsten är viktigare än spädbarn. Grünenthal-gruppen, som är de som skapade detta läkemedel, gick ut 2012 med en lam ursäkt och sa att de bad så mycket om ursäkt och deras tystnad har varit, för de har inte sagt någonting om detta utan de har bara låtit det pågå. Men de sa att deras tystnad var på grund av chocken och att de var så himla ledsna för att det här har hänt och så vidare och så vidare. För sen så de kom inte undan längre helt enkelt. Men istället för att detta skulle mottas som en ursäkt som det var tänkt så var det ingen som gick på den skiten. Utan offren kände sig mer förolämpade istället och de visste att det inte var en genuin ursäkt utan ett vinstdrivande bolag som vilket annat ville bara komma undan. Och det är det tredje och sista exemplet jag kommer använda idag för att om jag ska nämna alla som jag har läst mig till, bara den lilla biten av dem som jag har researchat fram, så skulle jag sitta här i flera dygn och bara prata oavbrutet. Och denna skandal och katastrof hette Vioxx. Vioxx var ett smärtstillande läkemedel som godkändes av FDA 1999. Bakom detta låg läkemedelsföretaget Merck. Merck som mörkade de biverkningar som de har känt till under hela den här tiden. Och vad Merck visste under alla dessa år var att Vioxx orsakade en alarmerande ökning för stroke och hjärtinfarkter. Känner vi igen det från någonstans? Men Mercks intäkter från Vioxx var 2,5 miljarder dollar. Så vem bryr sig om någon jävel får en stroke någonstans, eller hur? Men det dröjde inte förrän 2004 förrän Vioxx togs bort från marknaden. Men då frågar man sig, var det ingen som visste något, som berättade om detta, som varnade för det? Jo, i varje bransch finns det goda människor som går in i det för att faktiskt göra någonting bra. Här var det en forskare som hade upptäckt vad Vioxx faktiskt gjorde och han gick ut och varnade om detta. Denna forskare jobbade på FDA och han eskalerade det här ärendet till sina chefer som tystade det. Och han är inte den första och han var inte heller den sista att ifrågasätta relationen som Merck och FDA hade. Och de gick alla samma öde till mötes, de tystades och fick licenser indragna. Och David Graham som jobbade på FDAs säkerhetskontor för läkemedel, han sa så här. Om bedömningen är att det finns blod på Mercks händer, så finns det blod på FDAs händer också. Han jämförde faktiskt människor som hade dött av Vioxx med antal människor som dog i Vietnamkriget. Och båda de uppgick till cirka 60 000 människor. Han sa, folk borde vända sig till kongressen och kräva ett läkemedelssäkerhetssystem som är fritt från företagsinflytande och ett distinkt centrum för läkemedelssäkerhet. Och 30 september 2004 så försvann Vioxx från marknaden där Merck själva tog bort det från marknaden efter att de började få alldeles för mycket negativ uppmärksamhet. Det här är bara 3 fall som har mörkats, som har bara helt och hållet försvunnit, som inte har fått upprättelse. Det är inga stora läkemedelstidningar som har skrivit ups, vi hade fel eller hoppsan, utan man tar bara helt tyst och drar tillbaka information och drar tillbaka läkemedel som om de aldrig har funnits. Men någon stor skräll händer aldrig. Det händer aldrig någon stor skräll. Bara, oj, de hade fel, de här ska ställas till svars för det här. Och Merck och Pfizer och alla dessa läkemedelsbolag, de lever och frodas. Ingenting har någonsin hänt dem. Trots att de har orsakat hundratusentals dödsfall. Bara av dessa läkemedel som jag har pratat om nu.
Och om man ska slå ihop sina andra läkemedel och till exempel Johnson & Johnsons babypuder som orsakade cancer hos bebisar. Har du hört om det? Nej, förmodligen inte. Förmodligen inte. Det är också en sån här grej. Den bara togs bort från marknaden efter att man faktiskt har försökt döpa om vissa av dessa ingredienser så att man slapp ta bort dem. Det är ett helt annat ämne. Men vad är vi nu? Precis det som jag har pratat om, där folk har varnat och folk har sagt att det är någonting som är fel med detta. Det har inte undgått någon att många människor har höjt sina röster mot dessa vacciner som vi har sett som knappt ens vacciner, utan det är ny teknologi som har experimenterats på folk de senaste 3 åren. Och många har höjt sina röster mot det. Och vad har hänt? Jo, precis samma sak. Förlorade licenser, censurerade på sociala medier, censurerade, tystade, man får inte prata om det, folk har blivit av med jobbet och så vidare. Så det är här vi är nu. Ny statistik visar att covid-19-vaccinets säkerhet bör omvärderas. Men istället för att ta bort det, för att forska vidare på det och se var man har fått det fel, så låter man folk ta detta och man rekommenderar det fortfarande för gravida. Vaccination mot covid-19 har bedömts som säker, men ny statistik vad gäller allvarliga biverkningar pekar på att säkerheten behöver ses över, menar debattörerna. Den 6 oktober var 7,8 miljoner personer vaccinerade. 0,15% eller en vaccinerad av 661 misstänks ha drabbats av en allvarlig biverkning utan att det tagits höjd för underrapportering. Därmed finns skäl att omvärdera vaccinets säkerhet, det menade docenten i anestesi och intensivvård Sture Blomberg med flera. I juni skrev Dagens Medicin om den 10-faldiga ökningen av rapporterade biverkningar för 2021 som uppgick till nästan 100 000. Det är 10 gånger fler än normalt. Och vi ska inte läsa en sån här, men bara detta, skydd för visselblåsare bör upprättas, att det inte finns. Det är så sjukt. Anmärkningsvärt är att gravida i både Danmark och Sverige fortfarande rekommenderas att vaccinera sig trots de alarmerande rapporterna om minskat barnafödande och höga antal dödsfall bland bebisar under 4 veckor som rapporterats från bland annat Skottland. Om möjligt ännu mer alarmerande är den drastiska minskningen av barnafödandet från januari 2022 enligt bland annat Dagens Nyheter och Epoch Times. Den här länken finns nedan och är en väldigt, väldigt välskriven debattartikel. Men visst, det är bara att lita på vetenskapen och inte ifrågasätta, eller hur var det? Har ni sett filmen The Real Anthony Fauci ännu? Om inte, det finns en bok, den är byggd på en bok, men dokumentären tror jag fortfarande finns. Om inte så är det, finns det en betalversion. Betala för den, det är verkligen värt det. Det är riktigt, riktigt viktigt. Den har funnits gratis under ganska lång tid och gör vad du behöver för att se den. Det här skrevs i juni 2021. A group of almost 1,000 medical doctors in Germany called Doctors for Information, which is supported by more than 7,000 professionals, including attorneys, scientists, teachers, etc., made a shocking statement during a national press conference. The corona panic is a play, it's a scam, a swindle. It's high time we understood that we're in the midst of a global crime. Hundreds of Spanish medical doctors say the pandemic was created. In Spain, a group of 600 medical doctors called Doctors for Truth made a similar statement during a press conference. COVID-19 is a false pandemic created for political purposes. This is a world dictatorship with a sanitary excuse. We urge doctors, the media and political authorities to stop this criminal operation by spreading the truth. World Doctors Alliance says greatest crime in history. Doctors for Information and Doctors for Truth have joined forces with similar groups of practitioners. Ser du, de samlar sig. Alla från olika länder säger samma sak. In the World Doctors Alliance, this historic alliance connects more than 100,000 medical professionals around the world. They reveal how the pandemic is the greatest crime in history and offer solid scientific evidence for this claim. They also take legal actions against governments who are playing along with this criminal operation.
Pharmaceutical industry corruption goes beyond conflicts of interest. Precis, för det handlar inte bara om jäv. Det handlar inte bara om intressekonflikter, utan det här är så djupt och så välutformat så att om det här är nytt för dig så kommer du vilja gömma dig bara under sängen och inte ta till dig överhuvudtaget det jag säger nu. Om du inte har läst boken Forskningsfusket så finns det en länk här nedan. Leta upp boken Forskningsfusket. Den har ett par år på nacken och är väldigt, väldigt aktuell fortfarande. Den berättar om precis samma saker som jag har pratat om nu, där man pratar om fusk inom forskningen och inom läkemedelsvärlden och livsmedelsvärlden och allting. Och den här artikeln kan du också läsa senare. Vi ska titta på små delar i den bara. Och precis som vi brukar prata om en shadow government där de som styr faktiskt inte är politikerna utan de betalas och styrs av helt andra människor som inte syns. Och det är exakt samma sak med läkemedel och forskning. Där man betalar för att få vissa forskningsresultat att komma fram, andra forskningsresultat att döljas. Man anlitar spökskrivare för att få igenom de resultat som man vill. Rather than achieving this corruption through conflicts of interest, the present research examines corrupting strategies that traditional analysis cannot catch. In addition to the corrupting influence of industry money, the author points towards the ghost management of medical research, a process by which industry representatives craft and publish research in the names of doctors and psychiatrists as responsible for what he calls epistemic corruption. This ghost management allows industry research to masquerade as independent, borrowing the legitimacy of medical science and ethical research by becoming nearly indistinguishable from it. Many voices from within and beyond psychiatry have criticized the pharmaceutical industry for the corruption of medical science. Research has shown the pharmaceutical industry likely corrupts medical science through its funding of medical training. For example, one study showed that industry-funded medical education influenced physicians to prescribe more opiates. Another study showed a similar bias in industry-funded medical education around binge eating disorders. Samma sak görs nu med transgender confusion och genderbehandlingar för barn. Samma sak görs här. Och här pratar man om hur dessa läkare och psykiatriker betalas för att få fram vissa läkemedel och hur viss forskning betalas för att visas medan annan forskning hålls tillbaka. For example, industry funding in clinical trials biases the research towards finding efficacy for industry drugs that likely do not exist. Instead, the industry uses a well-hidden ghost management system of medical research to achieve its goals. Ghost management describes a system by which the pharmaceutical industry uses its influence to fund, design, organize, audit, analyze, and write up medical research that it then publishes in the names of legitimate institutions. These companies commonly design research to produce favorable rather than accurate results. Funding affects how data is interpreted, with interpretations favorable for the funding entity being more likely. Så du förstår, när man lägger hela sin tilltro och tillit och hela ansvaret för sin egen hälsa i läkares händer, så ska du veta att läkare får betalt för att sälja läkemedel. Det är läkemedelsbolag som betalar deras utbildningar. Det är läkemedelsbolag som betalar deras Bahamasresor. Deras bonusar, om de blir befordrade eller inte, det beror på hur duktiga de är på att följa narrativet. Så när du gör narr av någon och kallar dem för YouTube-forskare, då ska du veta att de vet bra mycket mer än dig. De forskare du så gärna lyssnar på och de forskare som lyder narrativet blint, det som inte riktigt verkar stämma in med narrativet, som du vägrar lyssna på, det är där kunskapen finns. Allting som du inte får lyssna på, allting som du blir censurerad från att se, från att prata om, det är där svaren finns.
Jag har många gånger i mitt liv fått höra, men Aida, tror du att du vet bättre än läkare? Därför att jag har gått emot deras tallriksmodell, jag har gått emot alla deras rekommendationer om vad man ska äta och hur man ska leva sitt liv. Allting gällande min graviditet och när jag födde barn, jag följde inga av de råden för de lät helt jävla efterblivna. Vet jag bättre än läkare? Det gör jag faktiskt. För att min utbildning och min research inom kost och hälsa och att ta hand om sig själv på ett naturligt sätt och att ta ansvar för sin egen hälsa är bra mycket längre och mycket mer research och kunskap än någon läkare någonsin får i sin utbildning. True story. Kolla bara hur mycket läkare lär sig om kost och hälsa. Och den där skadliga tallriksmodellen man har tvingat barn följa i decennier som har gjort dem sjuka. Så att inte ifrågasätta, dra åt helvete med det. Ifrågasätta är det enda du har. Ansvar för dig själv och din hälsa, det är faktiskt det enda som spelar roll. Inte ifrågasätta, lyssna på experterna. Fortsätt du göra det och se vad det tar dig. Men det gäller att vara stark när man följer sin egen väg, för att det finns många gamar där ute. Det finns många troll och det finns extremt många hjärndöda, empatilösa gaphalsar som skriker massa sådana här saker efter dig och vill få dig att följa narrativet, vill få dig att följa blint i ledet. Och jag vill avsluta med ett riktigt roligt och intressant tecken på hur djupt hjärntvätten har gått. På hur extremt korkade människor har blivit de senaste 3 åren och hur hårt hjärntvätten sitter. Låt mig visa en väldigt intressant grej. Det här är ett spel som heter Stay Homer. Och det handlar om att man ska bekämpa de som är ovaccinerade och desinficera dem genom att skjuta dem med flamethrowers tror jag, eller någon sorts granater och sätta eld på dem. Om de lämnar sin lockdown och går ut ovaccinerade. Ja, det här är på riktigt. Kolla, den heter Stay Homer, finns på Steam. Och den utspelar sig i Tokyo någonstans. Här står det. A large anti-lockdown movement is taking place in Tokyo to prevent cluster infection. Disinfect all anti-lockdown protesters. Walk around the city and use the thermite grenade launcher to disinfect protesters. The time limit is 3 minutes. The achievement rate depends on how many people you disinfect in time. This game contains 3 endings which are determined by the achievement rate. Så här långt har vi kommit, mina vänner. Så här långt har vi kommit i förfallet. Men allting du ser nu och allting som blir så himla intensivt, det är för att det är alldeles för många vakna nu. Till och med mainstream media tar upp de här sakerna och det går inte att dölja längre. De kan inte. Allting håller på att falla. De kan inte hålla narrativet längre. Ingen litar på dem. Tilliten finns. Den existerar inte längre. Alldeles för många har vaknat. Och jag tror ärligt talat att alldeles för många var vakna tidigare också. Det är därför de tog i så himla hårt. Ge inte efter för rädsla. Det finns ingenting att vara rädd för. När du ser det här och när du förstår hur extremt maktlösa och patetiska de är, så kommer du bara att skratta. Ingen köper fler vacciner. Flera länder börjar slåss mot Pfizers avtal och försöker ta sig loss. Allting håller på att rämna. Och vad många av de här bolagen nu gör är att skapa nya läkemedel för de människor som har någon form av stroke eller hjärtproblem, vilket är det man nu har fått av de här covid-vaccinerna. Så skapar de nu nya läkemedel för att hjälpa dig med dessa fel som de skapade. Så de tjänar pengar på problemet och de kommer tjäna pengar på lösningen. Men vi vet bättre nu och allt det här håller på att rasa. Fortsätt göra din research, lita inte på någon, lita på dig själv. Och alla kommer upptäcka att det enda som spelar roll är att man läser på själv och man litar inte på någon. Mitt första och absolut bästa tips till det är att bara stänga av tvn. Lyssna inte på nyheterna, lyssna inte på någonting, läs inte nyheterna. Utan träffa människor som är likasinnade, träffa människor, gå tillbaka i verkliga livet, träffas i grupper, träffa nya människor, prata om de här sakerna som har skett de senaste åren och samlas. För är det någonting vi behöver mer än någonting annat nu så är det varandra.
Och då menar jag inte bara sitta och knappra på Messenger utan prata med varandra, träffas. Min vän Emilia har skapat fantastiska grupper för detta som heter Fria kvinnor, Fria män och kvinnor, och de här grupperna finns på Facebook. Där är det varje vecka någon som skapar något event där vem som helst kan ansluta och träffas och prata och umgås. Och är du vaken och vill träffa likasinnade och känner dig lite ensam eller kanske isolerat dig alldeles för länge, gå ut och träffa människor, gå med i de här grupperna. Det är riktigt, riktigt fint. Folk träffas på brunch eller gå ut på promenader eller vandra tillsammans. Det är helt fantastiskt. Det är mer sånt här vi behöver. Så när jag pratar om de här sakerna så är det inte från en plats av rädsla, utan det kommer från en plats av kärlek och det kommer från en plats av titta vad vi har lämnat bakom oss. Så när jag pratar om de här sakerna så vill jag att du tänker på att kolla vad vi har lämnat bakom oss. Kolla vad som är förbi och kolla vad vi aldrig mer kommer köpa igen, för att vi vet så mycket bättre nu. Och nu kommer vi omorganisera oss och umgås i helt nya konstellationer där vi har varandra som stöd. De har vunnit så mycket på att vi inte har varandra och kunnat separera oss från varandra. Men det kan inte ske mer. Vi är alldeles för många. Det var det för idag. Så jag vill säga, ut och träffas, stäng av tvn, ta inte in massa skräckpropaganda och läs på själv. Och även om det du ser verkar skrämmande, så ta inte del av just den mainstream media propagandan där de vill skrämma dig om vad som komma skall. För att det stoppar dig i en plats av oro och ångest som gör att du inte kan tänka kreativt och du inte skapar nya kreativa planer och mål för livet. Så håll dig borta från den typen av medier. Läs alternativa medier, det finns massor med fantastiska alternativa medier nu. Ja, om du inte prenumererar, please gör det. Vi ska nå 10 000 innan jul och vi ska inspirera varandra och vi ska träffas och vi ska helt enkelt skapa en ny och bättre värld tillsammans. Ha det fantastiskt, hej då!